paret Hasse och Tage i världens bästa vänner i nästan 30 år. Jag heter Rutger Lindemann, välkommen. Det här var liksom det största bolaget i svensk nöjesindustri, och det är detta. De inkluderade alla, även deras politiska motståndare. När två människor har väldigt roligt med varandra, då blir man väldigt glad att titta på det faktiskt. Det finns tydligen en standardmeter i Paris. Där skulle de stå bredvid som det perfekta så här komikerhumorparet. Men så händer då detta. Harrisburg. Sannolikhet, va? Det måste ju betyda någonting som är likt sanning. Vi var väldigt tidiga med att visa engagemang och höll den utsatta om ryggen. My friends of Sweden, I still have a dream. Hasse och Tage hade humorn som vapen mot dumheten. De fick högern och vänstern att skratta ihop.